lite överallt. Antar det. Vilken gammal motor här. Ja. Jag tror det var den äldsta OTS-hissarna i Stockholm jag någonsin stött på. Alltså. OTS, made in Great Britain. Nya hissen, du ser den från andra hållet om du vill se. Den är jätteliten jämfört med den. Det är mycket man ser härifrån. Nej, det är bara den där klumpen som är motorn i stort sett. Det är bara en del av det. Åh, titta här. Det där måste jag ta en närmare titt på, tycker jag. Vi har rätt här. Vi kan titta på lite närmare. Första gången jag ser det här komplexet med egna ögon. Slår Otis. Med Leksandknappar. Led upp. Wow. Man måste se baksidan också. Backside of the floor, Otis. Elevators. No dad. From today on. Yes, I know the railing. Ja, det kan du göra. Du kan börja täppa dem. And over there is the third one. Du sa left still. Ja, så är det. Så ser det ut. Nice. And that's it.